Finns det skäl till att fortfarande besöka USA? Ni undrar kanske det efter de här tidigare filmerna jag gjort om USA, där jag kanske har spytt lite väl mycket galla över landet och allt som lämnar mycket att önska med det än idag. Det blev ju hela 2 filmer om det, men jag hade tänkt att avsluta den här lilla serien, eller vad man nu ska kalla det, på positivt sätt istället. Och det är ju faktiskt genom att berätta vad som gör det värt att fortfarande besöka än i denna dag, år 2025.